Nu och ett tag framöver så kommer jag fylla på min spellista, utrustning, vinterturer. Och gillar ni vad ni ser så prenumerera och gilla gärna då. Det betyder mycket för mig och min kanal. Så vi kör väl igång nu och dyker ner i och kollar vad som finns i pulkan. Men eftersom kamerabatterier lyser fortfarande. Ja då. Ska vi kika närmare på storväskan. Jag har ju matväska, köksväska, storväska. Så systemtält. Och här har vi storväskan då. Här är elektroniken. Och jag sätter ett bokmärke. Jag skriver också i kommentarerna. Länk till elektroniken. För det är ju flera grejer som jag har färdiga videor till då. Jag ska gå igenom allt och jag kommer också klistra in fullständig packlista då. Skidglasögon. Smith. Inte så mycket att säga om. Loppisfynd. Och jag har alltid med mig vanliga solglasögon också. De dyker upp här i. Men använder dem aldrig. Jag använder bara dem. Och är det ingen snöyra eller något så använder jag inga glasögon. Och här tältsektioner. Och en lagningshylsa. Och jag har ju 2 olika dimensioner på tältstängerna. Och det är en extra sektion till varje tältstång då. Och sen lagningshylsa. Och jag har ju haft stångbrott så det släpar jag gärna på. Isolerad flaska som jag har i lillväskan på skaklarna då. Med dagens vatten. Rymmer 592 ml. Clean kantin. Isolerar. Inte lika bra som en termos men den håller alltid vattnet flytande. Då. Det har aldrig frys i den eller något. Och håller värmen på vattnet länge också. Så har jag lite sortering här. Jag har allting i små påsar då. Och här till exempel är lagningspåsen då. Små påsar i påsen. Ordning och reda ska det vara. En svettstång. Modell liten. Alltså du kan ju... Fördelen med en svettstång är att du kan klämma åt och så är den ju klämd. Du kan ju använda den till allt möjligt. Jag använder den till köket om jag mäckar med köket. Och ja, alltså man skulle kunna klämma ihop något som är trasigt temporärt liksom. Så den är alltid med. En liten serviceask till köket. Går jag med på i köksvideon då. En liten bitskruvmejsel. Bitsy handtaget då. Köksverktyget. Lossa muttrar och grejer och rensnål i. Och så har jag en kniv. Använder ytterkällan då. Jag har den med mig i alla fall. Ifall att det behövs. Den här turen, jag har varit ute i 12 dagar och jag har inte rört den än då. Svettstången har jag använt. Rensnålen har jag använt. Jag har servat kök en gång. Det var under den där jättestormen. Jag hade lite att göra. Man vill hitta på saker. Tältliner extra. Använder jag i stormen. 6 stycken. Jag använder allihopa faktiskt. Stabilitera upp tält i flera tältriktningar. Lite tyger till tältduken. Om den slits under. Det har jag ju också varit med om. Och lite extra Hilleberg tältlina. 3 mm. Sjukt bra. Jag är sjukt nöjd med dem för de trasslas inte så mycket. Lagning till liggunderlaget. Extra såna här små nylonkrokar som jag har till tält. Mina snöpinnar då. Och så 2 extra spännare också. Hillebergs. Nål och tråd. Och så har jag några självborrande skruvar. Korta skruvar. Korta och lite längre. Det har jag också fått användning av när jag lagar pjäxor och lite såna här grejer. Så det kan behövas. Aluminiumtejp. Jag tycker att den funkar väldigt bra. Och fäster väldigt bra. Det är en bra tejp helt enkelt. Så det var i gott småpåsen där allt möjligt finns då.
Och här har jag extra brännare till köket. Jag kör ju med Primus Omnilight TI och den är ju väldigt lätt brännare. Och den är ju komplett med slang och kran och allting. Och det har hänt att jag använt den för att kök har krånglat. Så jag bytte den här, fortsatt med snösmältning då. Och så har jag fixat felet på den befintliga. Jag tycker det är skönt att ha en extra. Den väger väldigt lite och det är skön trygghet. Och det är samma med pump. Och jag har också med mig en extra. Och det har hänt en gång att den har gått sönder faktiskt. Då den har legat konstigt till i pulkan. Det är många turer sedan. Nu packar jag på helt annat sätt. Hur som helst så satt jag på den när jag åkte ner för en backe på pulkan och den gick sönder då. Och ja, annars är det aldrig något jag behövt, varken pumpen eller brännan på någon av turerna. Men jag tycker det är en trygghet. Vikten som det är tycker jag det är värt. Så det här är min lagningspåse. Lite om något händer. Det är inte säkert jag öppnar den ens inte ens någon gång under turen. Men det är inte så mycket och det är mycket värt. Och det här, kanske folk förstår vad det är. Kissflaska. Stormar ute, alltså ska man gå ut i tältet och gå och kissa och komma tillbaka så drar ju in mängder med snö och fukt och plus att det är ju ja, är det 30 minus så du vaknar mitt i natten och vill gå ut, och är du glad att ha med en sån där då. Den dubblar som den här turen, torkar jag kängorna. Kokar upp vatten, fyller den här, stoppar i kängorna. Får ju slänga vattnet sen då, men Silvia kompass. Och det är spegel på den. Man kan ju kolla lite hur man ser ut egentligen. Man ser sig ju aldrig sig själv. Om läpparna är spruckna eller något. Och så ja, man kan syfta med den då. Det tycker jag är ganska bra faktiskt. Du kan ju ställa in, ta ut en riktning, sen kan du ju syfta dig fram. Vid dålig sikt eller vid bra sikt så är det ju lättare att syfta förstås. Extra bensin. En 1,5 liters, en 1 liters. Och den här turen så kommer jag klara med en bit under 2 liter på 2 veckor då. Och jag tog med mig extra för ja, nybyggt kök. Jag visste inte hur effektivt det var riktigt. Och det verkar funka kalasbra då så. Men extra bensin, nu har de alltid i metallflaskor och funderar varje tur. Vågar jag ta dem i en sån här plastflaska man köper. Jag köper ju bensin på Biltema då. De här ja, kemiskt rena. Finbensinen liksom. Fyrtaktsbensinen. Och om någon av er brukar ta med dem i plastflaskorna så tipsa gärna, skriv gärna en kommentar om det. För funkar eller funkar inte? Antagligen funkar det jättebra. För det är lite onödig vikt då med sig metallflaskor i så fall. Och så termosen då. Har jag valt termos bara för pålitligt märke. Och den här fick jag jaga lite efter. Det är 2 liters då. Och det är för när jag tar riktigt långa dagar, skiddagar. Och vill äta 2 gånger på dagen. Och så fylla på vattenflaskan emellanåt. Så ja, det var på håret. Men den mindre är ju på 1 liter bara. Så det är ju 2 liter. Och plus fyller jag den här full med kokade vatten. Så håller den värmen väldigt mycket längre än en 1 liters. Jag ska göra tester när jag kommer hem. Så kan jag ju skriva de här resultaten då. Men det är en stor skillnad. Och det som kan hända med termosen är att här sitter ju en silikonpackning. Och när det är riktigt kallt så kan den råka frysa fast någonstans. Och fastna här kanske jag skruvar ihop och så läcker det som ett såll där. Så alltid när jag har fyllt den här och skruvat åt så dropptestar jag då. Kollar att det verkligen inte kommer ut något då. För det kan ju verkligen ställa till det. 2 liter vatten på fel ställe, det kan vara farligt. Och det här är till min beaverbag.
Det är ju en liten tältstång. Och ja, den kan man ju mer se i videon om ett sovsystem också, som jag också kommer länka till i kommentarer och allting. Men det är ju för att få den duken ovanför ansiktet, vilket jag tycker är ett måste på vinterturer. Det är liksom, nej, det går inte att ha en duk ligga i ansiktet då, för att det ska funka och sova i en biver. Och det är en QR Helium biver jag kör med. Det är bland det lättaste med tältstång då. Men som sagt går det att se mer i min långa video, eller i min video om sovsystem. Stighudar, långa korta, till mina nya skidor som jag är riktigt nöjd med. Panansen tror jag det heter nu då. Det kan vara Amundsen. Korta stighudarna funkar förvånansvärt bra. Tar sig upp för skapliga branter. Långa när jag gör toppturer och när turen startar. För då är det alltid väldigt brant uppför, oftast. Om man inte blir en flyger med helikopter eller något. Ja, man får göra vad man kan för att hålla fukten borta. Liten snöborste och jag har den här alltid i benfickan. Där har jag att rensa bindningarna, skrapa stighudarna, skrapa skidorna. Borsta bindningarna. För jag kör BC-bindningarna. Superbra tycker jag. Men man kan frysa upp då. Så de får jag också hålla efter hela tiden. Matskålen. Superenkel mikrovågsugnsskål från NetOnNet för så här 35 spänn. Och den är isolerat med liggunderlag och så aluminiumtejp. Det håller ganska bra. Jag har haft den här kanske i 3 år. Och ja, funkar fortfarande bra. Det man ska tänka på när man hällt i brännhett kokande vatten med maten här, så stänger jag locket helt. Då kan det ploppa upp, så kan det stänka mat överallt. Så jag lägger på locket. Och så sked. Loppesfynd som väldigt mycket av mina prylar är. Trähandtag, jag tycker det är skönt. Slippa hålla i metall när det är kallt som attan. Och för mysighetens skull, ljus. 2 stycken. Och jag är ju på slutet på turen, så nu blir det ju tältmys de sista dagarna då. Väldigt skönt att ha ett i apsiden. Eller skönt, det är mysigt. Stå där och ja, så ser man lite. Behöver man inte köra med pannlampa hela tiden. Så det är mysigt. Och den här, den har ju jag till att dra pulkan på tågstationen. Det är det enda den gör. Den skulle ju kunna dubbla som en snöankare. Absolut, snöpinne. Säkra tält i. Och då gräv ner den här, packa snö runt. Slå runt tältlinan där. Det kommer ju sitta när det fryser till. Alla gånger påsar, vanliga soppåsar som jag har som ja, jag har ju tunna strumpor, plastpåsar, tjockare strumpor, kängor för att behålla fukten i de tynnre strumporna så de inte går ut i kängorna. Och jag har med mig 4 par på den här resan då. Så jag kan byta var tredje dag. För de, i alla fall för mig, så slits det att gå hål i dem. Och de jag hade med mig i år tycker jag inte var så bra. De glider av. Så tipsa gärna i kommentarerna om ni har själva några bra tips på påsar som sitter kvar. Så ska vi vara lite längre då. Och så har jag 2 vattenflaskor. De använder jag till att torka vantar, strumpor, allt möjligt. Fyller dem med kokande vatten. Och det är ju bra med de här Nalgene eller vad de heter. De tål kokande vatten. Får man ju också kolla, dropptesta, för han är is och grejer i gängerna. Och det gäller med alla gänger på vinterturer. Nu gick den här öppna, men nu är det minus 18 då. Ja, den här får jag inte upp till exempel. Och sätter jag på mig handskarna så kan det funka. Men är det helt omöjligt, och när man smälter snö och får upp tempen på vattnet kan man stoppa ner ändan bara. Sen går det att ratta upp den. För de fryser upp. Och
ja, jag använder dem till att torka grejer. Jag använder dem även när jag behöver extra vatten. Som idag när jag gjorde topptur. Då fyllde jag den där med vatten och lindade in i dunjackan då. Toarullar, den här står det 3 på. Den är till alltså en toarulle för 5 dagar då. Och nu, ja, nu ska jag öppna sista då. Och det är inte så många dagar kvar. Och den här är alltid med mig. Sorex vinterguide. Här kan du ju läsa om dalgångar, turer i dalgångar. Och även om toppturer. Det är toppturerna jag brukar kolla runt. Hamnar man på något skjuts ställe liksom och solen skiner dagen efter, då kan man kolla upp. Och så står det beskrivet lavinrisker och lite allt möjligt då. Så den är väldigt bra. Karta, vattentät påse. Och kartan är mest i tältet skulle jag säga och planerar liksom min tur. Annars sköter jag mycket med mobilen då, GPSen där. Där är Lotus Map, en app installerad. Och fjällkartan finns där, svenska då, gratis och ladda hem bara i appen. Och att jag använder den mest är för det är inte ofta tycker jag det är så här otroligt vackert. Och då tappar ju kartafunktionen lite när du inte har något att navigera efter då. Men nu är det ju lätt navigerat. Du ser ju varenda berg. Så det är ju riktigt vackert nu. Och så den här, det här är till sovsystemet. Det är en dunkanal till mitt liggunderlag då. Den har ju utbytbara dunkanaler då. Och det kan ni se mer om i min video om sovsystemet. Och så necessären då. Första hjälpen, skavsårstejp. Det är ju billiga sporttejpen från XXL. Tycker den funkar bra. En handduk. Om man vill ta ett kallbad eller ja, torka insidan av tältduken. Hålla grejer torrt. Eller när man tvättar sig. Och sen är det väl det vanliga. Ja, det här är necessären då. Här är ju shampoo, tandborste, tandkräm, nagelsax, allting. Och så några Compid om olyckan skulle vara framme, men de har jag inte behövt använda någon gång då. Det är väl det jag har här i. Ja, jag har ju torkade våtservetter. Jag torkar dem hemma. Så de väger ju ingenting. Sen när jag kör lite, ja vad ska man säga, när jag ska tvätta mig lite extra mycket någon kväll, då häller jag på kokande vatten på dem. I alla fall varmvatten. Så både doftar de gott och nej, det tycker jag är riktigt schysst. Så kan man tvätta hela kroppen med dem där liksom. Och de väger ju ingenting. Jag har haft med mig vanliga våtservetter utan att torka dem innan då, och de frös ju bara ihop till en klump. Och sen ombyte. Och det här är ju beräknat för, ja jag kör samma igen till en 16 dagars tur då. Ett par jättetjocka ullsocker av kamelhår. Och ja, att det är kamelhår, det råkar bara bli så. Jag hittade de här när jag var på en resa i utlandet. Och de här är jättetjocka och lite för tjocka för pjäxorna. Men jag har dem i mina dunsocker då. Jag tycker det är riktigt, det blir kanonskönt. Och sen har jag ett par extra vanliga tjocksockor. Och ett par extra tynnare sockor. Och ett par boxershorts då. Så det är det jag har med mig i extra kläder. Det räcker bra tycker jag faktiskt. Då är det inte mycket kvar i påsen. Ett par solbräckor då. Som jag aldrig använder. Det här är väl första gången då. Någon gång så var första gången som man inte släpar med dem i onödan. Massa dödvikt vill man ju inte ha. Det här är min klätterutrustning. Ett rep. Och det skriver jag också i listan vad det heter. Jag tror det är 6 millimeters eller 5 millimeter bil. Och 40 meters
Alltså jag har det inte för att klättra med. Jag kan ha med det på en topptur om något skulle hända och jag är tvungen att fira med eller något. Men annars är det mycket för att dra upp pulkan i branter då. Eller hissa ner pulkan i rejäla branter. Och händer det att jag ska dra upp den för någon tuff brant, så har jag 4 karbiner då, så kan jag bygga ett spel. Kan jag bygga 2-1 eller 3-1 spel, så blir det väldigt mycket lättare att dra upp pulkan. Och så en sån här som jag inte vet vad det heter, kanske står här. Multihook, ja det kallas något annat, men tanken med den och en isskruv, det är inte heller för att klättra, men det är för att kunna säkra tält i is. Och ja, det kommer jag inte gå in på, men man kan i alla fall bygga fästen i is med hjälp av de här 2. Så kan man tälta på en sjö eller var som helst då. Och så en klättersele. Men eftersom jag är själv och mina toppturer är så enkla, så använder den aldrig. Det är egentligen, behöver jag inte ha med den. Och det är en superlätt Blue Eyes som väger 160 gram eller 120 eller väldigt lite i alla fall. Och stegjärn. Och de använder jag ju absolut på toppturer, för det kan ju bli riktigt brant och hårt och isigt. Och det är Papetsel Leopard och det är också lättviktare då. Väger väldigt lite. Och från början hade jag läpp på mina pjäxor och det fanns inga stegjärn som passade då. Men de här så bytte jag ut den här repsnöret bara till ett längre. Så passade det då. Så nu har jag justerat ner dem igen. Men det här är tycker jag, bland de lättaste men fortfarande riktigt bra stegjärnerna. Och eftersom det är repsnöre emellan så tar de ju lite plats då. Lätt att packa upp. Så det var all klätterutrustning. Så tar vi sånt som är utanför. Alltså som ligger löst eller på pulkan. Vilket inte är så mycket då. Då har jag ju isyxan. Och den har jag ibland som snöankare. Ibland har jag, om det är riktigt isig backe, för att hacka eller slå ner snöpinnarna. För att kunna få fäste i backen, för ibland är det ju stenhårt. Och det har också hänt även att jag får hacka den snöpinnarna eller stavarna om jag använt det för att säkra tältet. För det kan ju frysa till rejält då. Och det här är en Camp Corsa Nanotech, en av de lättaste som går att få tag på. Så, och jag har den alltid med mig på toppturer då, för det är ju kunna göra self-arrest om man ramlar ner och håller på att glida ner från brandslänt, stoppa fallet. Så den ligger löst i botten på pulkan, bara för att den inte ska skada något då. Och så har jag spaden då, en Voile. Kommer också skriva upp vad den heter. Och den här är jag supernöjd med. Den har jag haft i 5, 6, 7, 8 år. Jag vet inte riktigt. Jättebra. Och det som är så bra med den är att den är sjukt tålig då. Man kan ju typ köra över den med en bil och den håller. Jag har faktiskt fått en spricka här. Det är väl det som har hänt efter alla de här åren. Och den här har ju verkligen fått jobba då. Och är det något man ska satsa på kvalitet, tycker jag det är spaden. För spaden, den kan ju rädda ens eget liv liksom. Kommer du med en plastspade och ska gräva en bivack i en stenhård driva, så kan du vara körd. Och så en funktion till på den här. Som är lite speciell. Den går ju att ta isär för att den ska ta mindre plats då. Men man kan också ta isär. Jag vill att det här gick att koppla ihop. Och egentligen så behöver man bara en sprint eller något. Skruv en bult och en mutter eller något. Något enkelt.
För då kan man använda den och så kan man även använda snösågen när man håller på och bygger. Men absolut, är det något ni ska lägga pengar på så är det ju spaden. Havererar den mitt på fjället så ja, det kan ju bli riktigt farligt fort. Olavinsonden då, den får man inte glömma. Den använder jag mycket. Alltid när jag slår läger, kollar snödjup under tältet. Och också när jag bygger bevakt då, för att se att det är möjligt, som att stöta på en sten efter 1 meter eller några. Och jag har en Black Diamond 190 cm då. Tycker den längden räcker bra faktiskt till det jag använder den till då. Ja, och angående klätterprylarna och selen som jag släpar på varje år så kommer jag just på att jag har ju använt den en gång. Och det var i en väldigt brant då. För då firade jag ner pulkan först med repet och sen firade jag ner mig själv med, ja då hade jag ju selen på mig. Så den kanske får följa med ändå. Men det var det. Det var allers.